Hur känns premiären? Hur känns det egentligen? Alltså, jag vet inte, jag känner bara jättetaggad. Jag har inte nått en bra stänger. Nej, jag har heller släppt en helt. Shit, tjejer! Jag känner att det var jättebra. Det blev bara lite varm om öronen. Så nu går vi in och lägger oss igen. Hejdå. Jag har blivit någon, jag vet inte riktigt vad jag är med här. Jag hänger alltid med på så här oklara grejer för att jag typ inte har något liv. Jag borde åka hem.